Det är dags att skrapa triss med ingen mindre än Tanja Rubil från Hässle. Eller vi försöker, jag fick prata, du pratade ganska så skånska utan R. Ja, det blir så. Det blir så, man pratar så här. Ja. Och det är väldigt roligt att du har tagit dig hela vägen upp hit för att skrapa triss. Varsågod och ta en lott. Tack. För du har fullt upp, vet jag. Du jobbar, försörjer som timanställd på förskola, ja. Barnskötare. Och sen så pluggar du också heltid fast på distans. Ja, precis. Jag får allt själv. Ja. Men du, det är försäljning och service som är din inriktning. Ja, precis. Ja. Mm. Söker, om det är någon som vill anställa dig här sen så småningom så. Du söker jobb. Ja, precis. Ja. 50 000. Mm. Jag börjar med det. Jag börjar med det. Ja, du är bara 23 så du har ett helt liv på dig att göra om ja. Pengar. Det finns gott om tid. Ja. Men du har klarat och du har inte behövt ta studielån när du har läst Nej. Med också. Det har jag inte, så det är skönt. Men då har du verkligen fullt upp. Mm. Ska se, 2 på 5 miljoner. Den där ligger och lurar där, den där 50 000, det gillar jag inte. Nej, den får... 2 på 100. Har du hunnit se dig om i Stockholm någonting när det var det här? Ja, igår lite. Ja, vad gjorde du då? Vi var ute lite och gick och lite kollade och så. Ja, har du med någon kompis? Jag med min fästman. Trevligt. Mm. 2 på 2,5 miljoner. Mm. 2 på 5. Ja, det är så ser inte bra ut. Nu kommer 50 000 där. Ja, jag har absolut trisslott. Avgörs. Och sista. 100 000. Oh! Vad roligt. Ja, det är bra. Grattis. Tack så jättemycket. Ja, ska du undra dig någonting roligt sådär, lite extra kul för dem? Ja, någonting får vi inte på. Fel lite. Om ni funderar på att gifta er så ska vi ha bröllopsplanering här lite senare med ett par som vi ska följa under hela våren. Så att du kan ju stanna kvar och ja, titta på det då. Ja, tips här. Ja.